Hej och välkomna till en ny video. Med oss så har vi Bonbon. Som ni kanske känner igen. Från vem? Jag är med i Rikspipe. Ja, det är han. Och vi hade tänkt att tillsammans med Rikspipe-gänget spela in en serie som vi kallar Survival Island, eller? Jag vet inte vad det heter. Nej, men vi kallar det för det helt enkelt. Och ja. Medan vi börjar, vi kan ju kolla vad som finns i kista. Morot och potatis. Japp. Och det planterar vi bara med sig. Vi ska alltså överleva på den här ön. Vi får gärna gå över och slåss med varandra, men det anser inte jag som någon bra taktik i början. Nej. Inte du. Kan man inte? Inte jag. Nej, men Karlsson skrev, eller det gulla skrev, man kan inte förstöra i början. Jag kan göra det. Jag är OP, jag fuskar inte. Vi kan. Bra. Då behöver inte vi opa oss. Nej. Än fast vi gärna velat. Alltså, då. Vänta. Du. De är säkert i adventure. Jag vet det, men vi vet det. Vi kan väl våra grisar och ko, eller grisen och kon, det kan vi para med Reverend Leaf för deras gris. Ja. Så. Just det, eftersom vi kan ju locka över deras hönor till våra med Sids. Kommer på. Ja. Men fast det var lite, vi får inte lämna ön. Nej. Vi måste bygga en bro då, och då kan de bara komma tillbaka och döda oss. Jag har en massa seeds nu. Gör du ett crafting table? Ja, det kan jag göra. Sen har vi ju melonblock där också, vi kan försöka. Ja, och jag sätter den så prydligt på skylten här. Så passar väl inte så bra där kanske, men så tror jag var jag gjorde F3H för att slippa allt sånt. Och jag har låst mitt Minecraft i 120 fps som ni kan se här. Jag kan för sig den lite 70 för annars låter min dator rätt mycket. Och sånt gillar man inte. Jag vill fixa lite här. Och så sätter vi så och så. Ja. Så. Och där råkar jag komma åt min inspelningskrapp så jag slutade spela in helt plötsligt. Oj. Men jag kan inte förstöra det här blocket. Jag har spawn protection. Var någonstans? Det. Här. Ah. Vad ska vi göra då? Ah, kossa. Då gör vi väl också oss. Ja, alla måste vara OP. På den här servern. MSG är punkt på. Tror jag. Eller jag kan göra det. Kanske borde ställa. Om jag ens har permission till det. Så. Så. Jag stänger av. Se, så. Spelar du in igen? Ja, det blir du får klippa ihop dem där då. Ska jag förstöra melonblocken här eller? Så går jag ner och tar. Vi fick, det var 2 melonblock och vi har 8 miljoner. Men vi ska göra sidsit av dem. Ja, jag lägger dem i lådan. I alla fall. Nu är jag, ja. Och tampa ett sättet. Jag har 3 saplings. Och en sid. Och ni kan också se lagen här. I vår tab-knapp. Och det är jag, Bonbon. Corny Bajs 7. Och The Girl Level. Så har vi Remnant Leaf och Punk Paul tillsammans. Väldigt fint namn. Ja. Har du skaffat sten, jag ska eller? Sten, ja. Så jag gör en pickaxe. Vad mer behöver vi? Du behöver nog ett svärd. Nu börjar det regna. Ja, också. Ja, men det säger vi är bra. Jag gör också en lia utav sten. Bara för att jag kan. Törst, jag kan. Ja, du. Jag får
horn då, eller lien, så kan jag börja odla saker. Och ett svärd. Så. Jag kan också lägga där, och jag börjar också gräva mig ner mer här. Vi är pumpalaget, så ta på dig pumpa. Eller nej, det går bra. Eller okej. Vill ni dela Jonas? De skrev det till oss. Vi är pumporna. Nej. Team Pumpkin. Jag ser knappt någonting. Nej, jag var på F5 bara för det. Nej, jag tror jag tar om i pumpan. Någon som vet kommandot för att ändra till normal. Jag tror det är difficulty. Vänta, så kolla. Snedsträck. Och vad var det? Game rule. Difficult. Norm. Nej. Nej, fanns inget som heter difficult. Tydligen. Men det skulle han göra på inställningarna i servern, eller? Tror jag. Okej. Okej, då. Vi väntar så länge. Vi kan sitta här och snacka. Bara snack. Och vi ska. Man ska ju bygga ett hus på ön också. Sa de. Ett snyggt hus. Inte av jord. Och det kommer ju mobs på natten också. Så vi kanske borde skaffa något lite fort. Facklor eller någonting för att lösa upp ön. Vi kan göra charcoal. Men nu är det så att jag gjorde allt vårt trä till. Men det kommer ju växa nytt. Okay. Så är det på er. Good. Det tar mig pumpa så länge. Alla är uppe på servern. Jag ser absolut ingenting. Vad har jag för... Du kan ta av pumpan nu. Okay. Där sätter vi en sån. Och jag gör 4 med dem för. De sätter vi... Där. Och 2 morötter där. 2 potatis där. Och så har jag lite miljoner kvar. Vänta, Hampus! Eller Hannes? Det var en kyckling som är här borta, tror jag. Okej, då måste vi locka hit den igen. Jag fixar det. Kom igen. Kyckling, jag kyckling. Den. Kom efter mig. Kom, kyckling, kom. Nu då. Vad i helvete? Oj. Den flyr från dig. Kan du få tillbaka den? Vänta, har du ett fiskespö? Nej. Crap, det här är inte bra. Vi måste bura in den sen. Eller sätta den i. Och jag fick tillbaka den. Bra. Vi måste bura in djuren på något sätt. Ja, bara kycklingen. För den är ju den som typ... Vänta. Ja, får se. Om vi gör så här. Så knuffar vi in han i det. Oj. Okej, det där gick inte bra. Se, jag har gjort ett staket nu. Så jag kommer fort att bura in honom. Nej. Damn it. Quack, quack. Det här kommer ta lite tid, tror jag. Det är... Och där snack. Får han inte ramla ner i ditt hål. Låt honom inte. Akta. Han kommer smita annars. Se, där. Och där. Nej, jag kan inte stå där. Hjälp. Bort. Så. Undrar man kan rymma nu. Tror jag. Nej, det kan han nog inte. Vänta, hur ska jag? Så, ja. Ska han duka upp där? Nej, han kan ju... Ja, det kan han också. Borde vi inte... Oj. Här, typ. Så. Jag vet inte. Så. Eller, nej, jag vet inte. Nu kan han nog inte rymma från oss. Så! Jag har vuxit ett nytt träd nu. Nej, han kan rymma. Har du ett tillsäkert? Vart någonstans? Här. Så. Nu kan han inte rymma. Så... Kolla hur kon står på pumpan. Är det träd och växt här borta? Ja, gå ner det. Ja, jag kan få 2 sådana. Meloner. En melongrej har växt ett snäpp. Och de andra har inte växt så mycket. Mm. Nu börjar det bli natt, tycker jag dessutom. Eller? Jag ser inte ens... Så den är där borta, den har gått ner. Går den upp?
Jag vet inte. Jag tror den går ner faktiskt. Det är lite bråttom nu då, tror jag. Sig, det har ju varit ljus hela dagen, så... Var ju svärd, som tur i alla fall. Pumpor, som man hittar. Ja, pump. Ja. Pumpor. Vi har lera här nere. Och sådana. Och jag ska bara gå och odla lite pumpor också. Kan vara smart. Ja. För vi kan göra pumpapaj då. De håller på med. De håller på att göra en plattform med deras... Jag gör om min pumpa-grej till ett fröslänge. Mm. Och Corny Bajser, de har inte ens... Har knappt gjort någonting. Där blåste du mikrofonen. Ja? Du gör det. Hopp. Oj, sorry. Men de har... Filip och de har ju plattat ut ön. Och de andra har bara huggit ner sitt träd. Och inte gjort så mycket mer. Vi gör ett högt hus. Ja, det gör vi. Stång. Ganska litet, men högt. Nej, fick man inte. Får vi inte ha jord? Nej. Inte som byggmaterial, sa de. Så vi, hur mycket trä har du? Vänta, vi kan se att vi har svävande hus. Eller, där är en zombie nu. Okej, nu kommer det börja... Ungen. Vi borde gå ner i... Eller, de får inte döda våra mobs. Fast det gör de inte, va? Jag gör en ugn så att vi kan... Ja, det är lite djupt där. Eller göra en sån träkål, eller vad det heter. Kör. Fyra, tror jag det är. Så. Ja, Filip och Ross har redan börjat bygga sitt hus. Ser man på. Så jag får dem om de vill para sin gris med våran. Vi gör det senare, eller? Så... Ja, hur går det? På ett snabbt döda en zombie. Vänta lite, har vi två grisar? Ja, vi har en gris här bakom. Vänta. Men kon då? Eller vart är den andra grisen? Inte vet jag. Den kanske rymde. Shit. Vänta, där är en gris bakom dig precis. Jag hade la bara... Oh my god! Han spindlar! Är... Skelett. Oj, shit. Men vi försöker döda slittet ändå. För då kan vi få... Oh shit, jag vet inte, jag går på slittet. Okej, det här är ju normal. Jag har en skottad pilbåge. Jag är tvungen att äta ett spindel. The girl over is MSG mig. Om vi vill dela ö. Jag ska svara nej eller? Han ska alltid hålla på. Han går ner bara så de vill dela ö med oss. Se, jag kan börja lysa upp ö nu. Vänta, får se. Ja, vi har två strings. Då det är riktigt ett fiskespö. Ja, bra. För då kan vi hålla ordning på djuren lite mer. Och fiska såklart. Ja, det är ju... Men jag har ett ben. Så jag gör tre sådana här. Vilken gröda ska vi få att växa? En melonplanta. Ja, melonplanta. De behövs. Okej. Okay. Då har vi en melonplanta som är full. Vuxen, som också en som är halvvägs ungefär. Och en pil har jag. Jag lägger den i lådan. Så där, och pumpa från. Se ju, Så, jag ser absolut ingenting här nere. Där jag är. Vill... Ni delar A eller något? Ja, det skriver de nya bikes och diggar över. Vad svarar du? Nej. Ja, jag vill inte heller. Nej. Inte redo. De bara för de ser att vi har facklor och sånt säkert här. Ja. De håller på att dra. De har typ grävt ner sig i marken av dem. Nej, de har byggt ett litet jordhus där bakom. Med sina djur. Oh my god, grisen är... spinner runt här uppe. Nej, kolla. Vad? Vad ville han inte? De skickar säkert till han också. Eller ja, vad tror du? Kanske det. Jag ser. Jag gör ett fiskespö.
Ja. Och tråd, där har vi det. Nu börjar så... Nej, jag ska bara... Jag har stängt av min måne, kan jag ha på nu, det där. Jag har inte någon måne för att jag ska sätta på den. Jag har inget. Vänta. Jag har råkade... Eller jag har... Vänta. Har jag den på far? Vänta, så normal... Bla, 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 bla. Vart är det man sätter på den så, nu då? Det verkar vara väldigt enkelt att fiska i normalläget. Vet du vart man sätter på månen igen? Någonstans i grafikinställningarna. Eller jag håller på att fiska nu så jag kan inte... Nej, men du, jag letar här. Konto, tappa, snuppe. Men det borde vara här, så inte någon av dem. Vänta. Aha, här kan det vara. Här, tror jag. Vänta. Nej. Får man dö och sen komma tillbaka? Nej. Där går vi. De vill säkert använda det bara för att få upp maten, ja. Så du vet. VRF. Ja. Han är inte van vid survival, känns som. Nej, alltså han brukar alltid hålla på att dö så att han får upp matlivet, fotboll. Men ju vi... Fisk, jag har två fiskar. Ja, gå och grilla dem. Så kan jag få lite fiskar så länge. Eller så kan jag gå och grilla dem. Här. Du får bestämma. De vill verkligen så. Shot. Vad ska vi grilla med? Jag kan gå och mina lite om du ger mig pickaxen. Men jag ska först få en. Oh my god, inte bra. Kon trampar sönder våran odling. Bort, bort, bort. Jag kan fiska bort den. Vad gör det. Men jag tror att förlorar liv. Ja, de... Den blev bara sur och sprang iväg. Jag sprang ännu närmare. Vänta, vi kanske kan bura in dem i jord. Om vi skjuter in dem lite här. Så om vi gräver ett hål här först så puttar vi ner dem där. Så. Down, down. Down. Han sa det helt... Han är helt omedveten om vad som kommer hända honom i natt. Stackars kul. Så. Riktigt säker där nu. Och så har vi fåret kvar. Kolla, han tittar på mig. Nej, nu vill han rumpa mig. Nu kan han kommer dö, jag lovar. Kolla, ser du att spindlarna där borta skadas? Det är för att de slåss mot honom. Kom ner, bajs kommer säkert dö. Dö? Ja. Ja. Jag fick det. Yes. Fan. Kan jag få picken? Vänta. Picken. Språket. Ja, okej. Okay. Då var de ute, va? Jag vet inte. Eller den medlemmen i alla fall. Nej, men han dog också, the girl lover. Ja. Ofta? De dog. Ja. Så borde inte de vara ute nu? Jag vet inte faktiskt. Jag tror jag det. Jag vet också ner fåret i en... i en rap cell. Nu får vi... Okej, okay, man får fortsätta. Får vi fortsätta? Ja, bara för att... Ni är så snälla. Och jag hittade järn. Rätt mycket. Eller jag vet inte, jag har inte tagit... Okej, det var rätt mycket. Okej, jag antar att han messagerar mig igen. Nej, jag har inte. 6 stycken järn har vi. Så vi kan göra en hink eller vad är... Uppdrag klarat, fina fisken. Eller uppnått, står det. Fina fisken. Det är den man tar ut en grillad fisk. Ja, antar det. I ugnen. Vad grillar du med? Jag grillar med en... Pl-
planka och en pinne. Okay. Det räcker till två stycken saker. Mm. Se, melonen har inte växt något vidare. Nej. Inget kött på två zombies. Okej. Okay. Skrev han The Girl Lover i chatten. Mm, och hitta mer gärna. Det är allt. Jag gör en stenpick till mig själv. Så jag kan. Mm, det här går snart slut. Okej. Okay. Ja. Nu har jag totalt 11 iron, 12, här var en till. Behöver du hjälp med upplösning? Men jag letar efter... Vänta, det ser lite x-rayt ut. Men det är bara ett stort hål faktiskt. Ah, jag grävde ut ett stort område. Jag får gräva till under... Får man gräva till varandra under marken? Till andra öar? Nej. Se vad de svarar på det. Vi måste verkligen hitta kol, Hannes. Ja, men man får fråga först. Nej, vi tillåter inte dem att komma till våra... Nej, då kommer vi liksom bara typ döda våra djur, känns det som. Ska jag se på min stenpickax som jag har. Jag vet vad vi kan göra av, så vi kan göra så som de har gjort, att göra en sax av, så de har klippt. Får man klippa någons får? Kan vi? Nej. Ja. Nej. Vänta, vad skriver du? Okej. Okay. Vi kan ta betalt för det. Bara om vi får betalt. Bara om vi får betalt. De har lite problem med sitt får i rymmet typ. Där borta. Vad vill ni? Vad ska jag säga? Jag hittade en grotta tror jag. Ja, jag hittade en ravin. Mm. Nice. Bra. Men jag behöver mat. Jag ser ett en zombie med guld. Det första jag gör. Och kol och guld. Ja, bra med kol. Fast vi kan inte ta guldet än. Fast ta det ändå, ta det sen när vi kan, för då kan vi betala med det. 20 minuter, okej. Okay. Det var allt för första episoden utav det här fina Survival Island-serien. Japp. Och tack så mycket för att ni kollade. Ses i nästa avsnitt.